Idag så tänkte jag prata om hur vi alla mår just nu i förhållande till hur våra hästar mår. Och måendet kan vara psykiskt, of course, eller fysiskt. Och efter en vinter så mår många hästar fysiskt då. De har fysiska krämpor. De har stått stilla i hagen mycket och spänt sig för att inte tappa balansen. Det kan bero på att det är halt eller att det är knöligt så att man måste hålla i sig för att inte ramla. Om det är bråk i hagarna mellan hästarna så att hästen ibland måste fly undan så tar det rätt illa på dem. Liksom. Alltså alla rörelser de inte kan kontrollera blir ju, alltså kan lätt bli sträckningar och allt vad det nu är. Så att hästarna är spända helt enkelt. Det är så. Och då är det ju lätt att mina elever är ju sådana som alltid, oftast det är det snälla elever som klandrar sig själv istället för hästen. Vilket är ju trevligt för hästarna. Jag har fantastiska elever, men kanske inte så trevligt för människan själv. Så vad den här videon skulle säga att ja, alla hästar känns lite konstiga nu och det är så. Vad ni kan göra för att motarbeta det, det är ju rörelse. För tyvärr är det ju så här att när människan fryser så rider man mindre, man motionerar mindre. Och på något sätt så behövs det för att motarbeta den tiden där de bara står still i hagen så behövs ju rörelse mer än dåligt. Så ju mindre du vill motionera hästen en dag på grund av vädret, då ska du tvinga dig att göra det. Om du så bara går en promenad på 20 minuter så är det bättre än att stå i en dålig hage. Sen har vi hovarna. Det är ju väldigt få hästhovar som inte har någon form av strålröta. Det märks inte så mycket om hästen är skudd. Då kommer man undan med ganska mycket strålröta. För att strålen är ju sällan i marken då, va? Men det är ju lika illa för hoven. Hoven blir ju liksom inte riktigt sig själv. Men de som är barfota, där märker man strålan fortare för de blir ömfota. Eller ömstrålade som jag brukar säga. Och då skulle man ju kunna tro att om man skor den då för att den är ömfota. Man tror att den har ont i hoven, men det är ju strålan oftast. Ja, du lindrar ju symptomen av skodan, men det är ju bättre att laga strålrötan. Och då är det ju, jag är ju en sån som är barfota för att hästen måste ha det. Jag gillar inte, jag hade gärna haft skor, vilket jag kommer ha någon gång. Men om du nu tvunget skor, så behandla strålrötan ändå. Man ska liksom inte kunna köra ner en hovkrats eller ett finger i mitten på strålen. Det ska liksom vara fast där. Det ska liksom inte vara ett hål i mitten. Så har ni ett hål i mitten, då har ni saker att göra. Det är liksom väldigt viktigt. En annan sak som händer när de spänner sig och står, det är att de får ont i bakknäna. Här. Och då är det så här att om man är en sån som sällan motionerar sin häst eller liksom en snäll ryttare, då har man inte så ont i bakknäna. Men om man är en sån, en ambitiös ryttare som tränar mycket, då har hästen oftast problem i bakknäna. Och då lägger man handen så här på den här liksom lilla muskelbulan. Och nu, på min häst är det här en muskelbula för att logisk träning ger muskliga bakknä. Men på många hästar så är det bara skelett man känner på. Och då har man ju någonting att göra. Då måste man ju bygga upp den runt bakknäna. Det ska liksom inte vara helt knölet här utan det ska vara, nu vet, muskler. Inte lika mycket som här, men det ska vara muskler. Men i alla fall. Du lägger handen här, mjukt och fint, och så bara känner du. Känns det lite som myrornas krig, alltså att det är någon aktivitet som poppar omkring där? Eller känns det som så här gnisslande halloumi eller extremt nytvättat hår? Eller är det bara helt tyst? Ingenting. Är det ingenting är det bra. Är det liksom gnistrigt eller myrornas krig eller plopp, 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 då är det dåligt. Då är det ju givetvis, om ni har dåligt plopp, plopp, plopp i kombination med inga muskler, då tränar ni ju fel. Men om ni har plopp, plopp, plopp och har muskler, då är det ju ut och promenera. Det är jätteviktigt.
så att de får röra sig. Det är också så att om de har för långa tår bak, då kan det här bli värre. Det blir liksom en större överrullning man måste göra. Så att traditionell skoning med långa tår och understucken trakt, det kan ju förvärra bakknäproblem. Om det är fel vinklar på hoven så kan man se det här på att det är galler i kotleden. Det är ju någonting som många tar för normalt och håller på att gnida med liniment när det är galler. Men faktum är att det är fel vinkel på hoven, så om man korrigerar den vinkeln så kan det ta några minuter, eller till värsta fall till nästa dag när det kommer så är gallan borta. För de ska inte ha galler. Och håller ni alltid på och behöver gnugga på de här gallorna med liniment. Alltså man kan göra det och det känns snällt och så, men det är inte det som är felet. Återigen, ett symptom. En symptomlösning. De kan få ont i magen. När de har ont i magen och spänner sig så här, eller bakknäna och spänner sig, så får de gärna ont i magen. Och då är magen liksom uppdragen, lite vindhundsakt. Det är ju inte den här. Han har ju, magen hänger långt och fint ner. Och han är tjock. Han är tjock, den här. Jag vet att många, det är lite förskjuten där vad som är en tjock häst. Det här är en tjock häst. Jag känner revbenen och jag trycker väldigt hårt. Han är tjock. Men det kommer snart att reda sig. Vad man också kan se nu den här årstiden, det är att det börjar bli hål här. Det blir liksom en grop här. Det ska det inte vara. Det ska vara så här slätt. Man kan se att ryggraden sticker upp lite. Och är det mycket så här skelett och benigt här, då är det ju för lite protein. Är det hål här? Det ska som sagt vara se ut så här. Då är ju, har du en sadel som sitter illa. Och då måste ju du sluta rida i den sadeln. Och bygga upp överlinjen som det så fint heter. Och det går ju jättesnabbt om man vet vad man gör. Du gör det ju absolut inte uppsuttet. Om du ska göra det uppsuttet så kan du göra det ridmässigt. Men det är ju smartast att göra det vid hand. Mycket, mycket smartare. Så att det behöver inte ta så lång tid. För att när hästen får hål och gropar här, så är det många som tar ut en sadelprovare direkt. Och det är ju tyvärr många sadelprovare som provar ut en sadel att passa i hålen. Och det är ju dåligt. Utan ni får först laga hålen, sen får man passa ut en ny sadel. Och då troligtvis hitta en annan sadelmakare än den som försökte passa in en sadel som passade i hålen. Det är alltså inte ovanligt det här. Jättevanligt. Vad mer kan ske? Det kan ju vara så att om de står mycket på stall och människan fryser, så har hon ju stängda dörrar. Och då blir det ju hosta. Hästar ska inte hosta. Alltså verkligen inte. Här i Växjö där jag bor, där finns det i princip alla stall har så här lågt i taket som detta. Det gör ingenting här, för detta är en lösdrift, så att här är det liksom inte instängt. Alla dörrar är öppna och alla, vi har jättestort hål, ni ser inte det här. Men så här gör det ingenting. Men i de andra stallen som är liksom stängda, och så gillar folk i Växjö att stänga dörrar, så att det går inte att stå i stall här, för att det är så dålig luft. Och det verkar liksom vara lite normaliserat att hästar hostar. Men de ska inte hosta. Och när du kommer på morgonen och öppnar dörren till stallet, så ska det inte lukta liksom urin och äckligt, utan det ska vara frisk luft. Och är det inte så, så är det fel. Men man kan säga i de här stallen, det är att om man tittar till exempel i taket, så är det så här små prickar och det är mögel. För då blir det kondens. Men om man trycker in för många hästar på liten yta och stänger alla fönster och alla dörrar, för hästarna påstås frysa, det blir liksom för mycket fukt för det stallet. Och då blir det mögel. Och mögel är ju väldigt dåligt. Ja, för att inte det här ska bli för långt. Alltså hästarna mår, det är inte ovanligt att de mår ganska dåligt nu. Och det tar många människor på sig. Medan många, då andra, den andra kategorin av hästägare, det blir mycket bråk med hästen. Den vill inte jobba, den fuskar, den vill slippa undan jobb och så. Så är det inte, utan det finns någonting som är för felet på den. Och vad ska man göra åt det då? Ja, men är det för lite, mycket stillastående, ut och gå? Det räcker att gå, det behöver inte vara så avancerat. Gör massa sådana här övningar som påverkar fascia och allt vad det nu är. Under tiden som jag stått här och pratat med er, så har jag stått med handen på manken här. Och då gungar jag honom så här mellan frambenen. Ni ser att han står och gäspar och han gör saker med halsen.
och han gör, ja, han gör massa saker. Och det är ju en respons på det jag gör här. Ja, det är det. Och ibland när man, i början var det bara behagligt, men sen när han släppte efter mer och mer, då kommer vi åt andra spänningar. Och då blev det lite så här, han var tvungen att skrapa och göra konstiga grimaser och sådär. Och det är okej. Men vad jag vill säga med er, att ni behöver inte göra jättemycket. Det behöver inte vara, nu ska jag göra någonting, nu ska jag åstadkomma. Det är svårt, för att om man försöker åstadkomma någonting och göra någonting, då kommer hästen att försöka åstadkomma att du ska lägga av. Man brukar säga så här, att när man jobbar med hästen så här på mitt sätt, då ska man vara så försiktig så att hästens nervsystem, att du märker det, men att hästen kanske inte alltid märker vad du gör. Så att om hästen reagerar, då har du gått lite för långt. Ni ser att nu står hästen stilla igen, för att jag gick lite för långt där när jag pratade med honom. Han började vifta. Det var för att visa er att här måste jag ju vara, så att hästen inte märker det. För det är ändå hästen som äger kroppen. Och vi vill få hästen att kunna ta emot det vi ger. Och då är det viktigt att hjälpen är liten. Och det gäller vid ridning också. För att ni får bara ett motstånd. Och att försöka slå sig ur ett motstånd eller tvinga sig ur ett motstånd, det är ungefär det dummaste man kan göra. Utan när man når motståndet, så är det inte att hästen är dum och vägrar jobba, utan det är att du har varit för hårdhänt, krävt för mycket, velat utveckla dig. Och det är oftast på grund av ambition, så det är inte så att man är ond. Man vill mycket och man har tränare som har lärt en att ta igen, lär man ju sig redan på ridskolor, ja. Men i alla fall, det här lilla jag gör, det har lossat hans bogar. När jag började det här så stod han lite konstigt med frambenen med ojämn viktfördelning. Men han har redan jämnat till det. Det har ju inte nått till bakbenen, där står han fortfarande som en blaha. Men vad jag vill säga, det är att det krävs inte så mycket. Så nu avslutar vi det här så att det inte blir för långt. Tack för att du lyssnar. Om du vill höra fler såna här grejer, så blir jag jätteglad om du gillar den här filmen på YouTube eller Facebook eller var du nu ser den. Och att du börjar prenumerera på min YouTube-kanal. Du får gärna dela filmerna. För om jag pratar om ett ämne som är intressant, så vet ju inte jag det om jag inte ser någon action från er. Och jag försöker fortfarande navigera mig i vad som är intressant att lyssna på. För jag inser att det behövs sån här lite allmän klokskap. Yes, tack för mig. Hej hej.